Ja, i torsdags besökte jag Magnus och Robert. Magnus bygger nytt efter en krasch för 2 år sedan och Robert visade upp sin orangea Capri och båda tävlar då i historisk racing. Men det finns ju andra grejer i det här garaget som Robert har och det är ju Ford såklart. Allting började väl egentligen med Ford-intresset kan man säga. Och sen så alla andra körde och sladdade runt med sina räliga Volvos och allt vad det nu var. Och det ville man ju inte göra utan man ville ju liksom lyfta den blå valen lite i bygden. Så då var det en polare till mig i grannbyn som hade gått och köpt en 3-dörrars Sierra och tänkte att han skulle vara snäll bror och bygga en A-traktor till sin lillebror. Så han hade börjat måtta vad han skulle skära för att börja kapa bilen och så göra flak på den. Och då fick jag reda på att han hade en 3-dörrars och jag var ju sketsugen på en 3-dörrars. Så jag stoppade honom och sa det kan du inte göra. Du får ju gå och köpa en 740 som alla andra. Ursprungsbilen är ju en 2 liters laser. Alltså så jävla base det bara går. Nu är det här en vad man kallar MK2, vilket man kan se på fronten, lamporna och så vidare. De är väl inte jätteovanliga. Men just 3-dörrars-modellen är ju uppfattningen jag har fått att de är ju lite halvsvåra att få tag på i okej skick. Och det är ju gärna det man vill ha om man ska bygga något sånt här, liksom, för det ser ju lite fräckare ut. Liksom. Sen kommer man ju då till MK1 som är tidigare och då är det ju rektangulära lysen och lite sådana grejer. De är ju betydligt svårare. Kollar man sen vidare på Cosworth-modellerna så där dräneras det ju i Sverige om jag har förstått det hela rätt. Mycket av bilarna går utomlands då de betalar betydligt bättre. Så en vacker dag så kommer vi inte ha några Cosworth-bilar i Sverige, skulle jag vilja gissa på. Så det gäller att hålla i de som finns. Men nej, någon Cosworth blev det liksom inte. Så jag köpte den av honom. Och sen hade den ståendes väldigt länge. Hade jättehöga planer om att jag skulle stoppa Pinto Turbo, V6 Turbo och allt möjligt. Och sen snöa in på Skogen Racing-gänget uppe i Gävle. Och där byggde Micke då en 3-dörrars Sierra med M50 Turbo. Och jag tyckte det här var världens grej. För jag hade ju parallellt med denna börjat bekanta mig med BMW M50-maskiner. Så det tyckte jag föll mig i smaken. Så jag tog tag i det och började på den här bilen som hade stått i det rätt länge där jag inte riktigt visste var jag skulle börja någonstans. Tryckte ner en M50-motor i den helt enkelt. Och så kände jag lite att gör jag detta jobbet så vill jag även kunna försäkra upp framtiden med den men även kunna nyttja den. Så valet lades i att faktiskt SFRO-regga bilen. Så den är SFRO-registrerad med BMW M50-motor. Och på den tiden så var det den första i sitt slag som var SFRO-reggad med just BMW-motor. Sen har det ju kommit fler som har gjort det efteråt såklart. Så det var ett hästjobb helt enkelt. När den väl gick med M50 då var den grå, den hade betydligt enklare skärmbreddare. Tanken var ju att köra lite gata med den och vara lite fräck på byn så. Men sen så kom ju hela det här umgåtskretsen som jag hade snöade mer och mer in på just gatubil, drifting och hela den här biten. Vilket gjorde att då började man ju uppgradera bilen och mer anpassa den till just det. Så just väg har den inte kört så jättemycket med. Utan det har varit inriktat drifting på senare åren och då blev det ju. Då byggde jag ny framvagn och där finns inte jättemycket grejer att köpa, liksom bolt-on, så det är mycket hitta på egna lösningar. Och sen har man bit för bit havererat saker, uppgraderat dem, tagit reda på varför de går sönder. Så mot slutet så chassimässigt så fungerar det, men sen kom jag till ett läge där jag kände att nu behöver jag ha mer. Den M50-motorn som jag hade i bilen då lämnade vad var det, 500, netto jämnt 500 hästar rätt och allting ska vara surflippat och då vill man ju gärna hänga med på det tåget. Så M50 åkte ut, köpte Merca M104 3,2 liters. Jag och en polare gick ihop och köpte några motorer och doktorerade i dessa. Och det var inte jättemånga som hade byggt de här motorerna. Det fanns ju såklart vissa. Men det var inte så att M50-boomen kom och alla köpte M50-maskiner och doktorerade i detta. Så du kunde bygga en sån motor utan egentligen behöva ta reda på så mycket. För allting var ju redan testat så att säga. Men sen när vi gick vidare till M104 då fanns det inte grejer att köpa liksom, som låg på lager, som var direkt anpassat när vi snackar vevstakar och så vidare. Liksom hitta på lösningar. Så vi köpte M104 3,2 motorer, rev ner dem. Lyckades höra lite på nätet att det var någon som hade lyckats mercha Honda-grejer. Då började vi kolla vad kostar det. Ja, det kan man nog lösa lite halvbilligt. Och i och med att vi skulle bygga 2 parallella motorer så fick vi ihop det där. Om man då köper 4 och så tar man 3 kit och så blir det ju 12 perfekt. Och den maskinen med originalkolvar lämnade då på den tiden 804 hästar.
bilen väger torr 1333. Så det var ju, ja, det gick kör kan man säga. Det gick rätt bra. Så körde vi med den rätt länge. Utvecklade lite framvagnar. Hade mest skoj. Sen så kände man väl för att ta och göra nästa grej. Och då valde jag att fortsätta med att köra V8 Thundercar i 2 säsonger tillsammans med Bryntesson Motorsport. För att få ihop det så tog jag ett aktivt val att den här M104-motorn jag hade jag en intressant på som var intresserad av att betala rätt så mycket pengar. Så jag sålde den till honom och finansierade det delvis med hjälp av den. Och sen har det dessvärre stannat. Jag har gått ihop med polare och köpt Ford Barra-maskiner från Australien. Lagt på lager, funderat, kollat, ska jag stoppa i den, ska jag inte stoppa i den. Börjat räkna på motor och sen så har man liksom inte riktigt fått tummen ur. Och sen kommer där ju då någon och råkar köpa den för att de ger mig ett bra bud på den. Så det var väl det senaste som det var närmast liksom. Och sen så med tanke på att bilen är SFO-reggad fortfarande då med M50 så började jag snegla tillbaka på om jag skulle stoppa in M50 igen. Så. Men just nu så ligger den på paus just på grund av hans bil. Så nu fokuserar jag på att få ihop hans istället. Så. Ja, jag vet inte riktigt vad det här är. Eller jo, det är klart jag vet vad det är, men varför? Sierra i all makt, det var där det började egentligen. Och historisk racing har man ju väldigt nära hjärta för det har man hållit på med väldigt många år. Och tycker det är fräckt liksom med retrobiten där. Så jag fick ju för mig att jag ska ju bygga en RS500 för Sierra tycker jag är ju shit. Alltså en RS500 det vill ju alla ha. Och du vet, snör man in sig på det, kollar skit mycket gamla YouTube-klipp och allt vad det innebär. Och sen så kommer man till Fias hemsida och läser igenom homologeringshandlingen. Och ja, man orkar knappt läsa igenom hälften innan man inser att den här bilen den går inte att lösa rent finansiellt. Så det jag har köpt är en 90 Foxbody, importerat till Sverige som flyttgods från Saudi. Så det gjorde ju då att den här bilen där inte är en rostfläck på. Vilket är förbaskat nice med tanke på vad jag har hållit på med där borta nu i nästan 1,5 år. Och jag fick den för schyssta pengar. Vilket gjorde att jag kände att jag kunde ta det steget och investera i bilen. Ändå känna att jag kan ha den stående så inte tycker att det är allt för illa. Ford hade från början ingenting att leverera till serierna. De homologerade inte in en tävlingsbil. För det enda de satt och fokuserade på var att 1986 då kommer vi med någonting som kommer att revolutionera hela den här tävlingsgrenen och vi kommer att vinna allt. Och det var då just RS500. Men så fanns det då till exempel Saxby i Tyskland, vilket var ett team som låg under fabriksteamen och tävlade med Fords produkter. De sa vi måste ha någonting att tävla med. Vi nästan struntar i vilket som helst. Bara vi kan ha någonting och åtminstone representera oss på tävlingarna. Och då gjorde Ford en riktig sneaky homologering på Foxbody. Vi snackar förgasare, ingen insprutning, väldigt basic, men det man kunde gjorde man och då snackar vi bromsar, till viss del framvagn, bakvagn. Man lånade faktiskt, man lånade lite av Capri-grejerna och flyttade över så det är homologerat med Caprins Atlas bakaxel till exempel, även vad jag har förstått Kardan. Feta däck, bra bromsar. Inte jättelätt, inte den mest effektiva V8 om man ser till vad den är homologerad med, men det går säkert att få snurr på. Så den historien tycker jag är rätt fräck och därför kände jag också att det är någonting jag vill liksom över tid bygga på. Så det är ingenting som jag tänkte jag skulle bli klart imorgon, utan tanken är att någon gång detta året så ska jag åtminstone börja på projektet. Allting började med att jag la ut en blänkare på Svenska Mustangklubbens Facebook-sida eller vad det var och frågade om det är någon som vet av en Foxbody, ett avsamt projekt då. Och då är det en kille som kontaktar mig och säger jag vet en bil som är enligt han då fördärvad. Och han hade ett sentimentalt värde till bilen och så vidare, vilket var kul. Så han tipsade mig om att jag skulle kontakta han som ägde bilen. Och sen visade det sig att vi hade gemensamma kompisar och hela den här biten. Och han var absolut intresserad av att sälja den. Vi körde ner och kollade på den. Sen köper jag bilen. Och då kontaktade den här killen som har tipsat mig om den. Och det visade sig då att det var ju hans. Han hade ju ägt bilen innan honom så det var ju han som hade köpt den av honom. Så jag säger, det var en jättefin bil, tack så mycket för tipset. Rostfri, det var bara plus, fy fan vad skönt. Det här kommer bli en alldeles lysande tävlingsbil. Och han säger, vad i helvete säger du? Ska du göra en tävlingsbil av det? Förstår du inte? Fan, det är ju en Saudi-importerad Mustang, den har ju inga liksom, det är ju alla undantag på den.
Du kan ju för fan inte fördärva den. Så ja, nu är jag ju tydligen av samma skala då. Nu ska jag fördärva en sån här Mustang då. Men det tror inte jag i alla fall. Jag kommer bara göra den ännu bättre, såklart. Men du skulle ju inte börja med den här. Nej, jag gjorde det ändå. Nej, men du vet, när känslan, när du tar en skruvmejsel så har du liksom ingenting att göra, så kollar du in här. Vad ska jag göra? Jag ska ändå av med asfaltmattan. Och så tar man en skruvmejsel och så släpper det en sån här bit. Asfaltmatta, det finns ju inte. Det finns ju inte på världskartan. Och då fortsätter man. Lite så här kan man göra. Så här, 10 minuter, 20 minuter, nu är det tråkigt. Går man och gör någonting annat. Just nu så är jag ingen emot alls. Men tanken är ju att det kommer bli en lätt hottad. Följer homologeringen. 302, 5 liters V8 med förgasare. Det är det som homologeringsstyrka. Så det blir liksom inget superkraftpaket, men det som när det begav sig så fick de väl ut en typ 380 kanske. Kan vi matcha det med några plushästar så är jag mer eller mindre nöjd. Helt klart. Och sen så får man ju försöka hålla sig så nära den homologerade vikten som är 1350 ungefär. Det är just det som blir felet här. Det är att homologeringen sträcker sig till och med 86. Så jag måste ha, alltså exteriört så ska den se ut som en 86. Och ser man till vad som finns i Sverige så finns det noll och ingenting. Jag hittar inga 86-grejer. Så det har väl låst sig lite där kan man säga. Så jag lägger väl inte jättemycket tid just nu, men så mycket tid jag kan på att försöka hitta grejerna i Sverige helst. Och i värsta fall så får man ju veva hem grejer från USA. Så det är väl egentligen det jag väntar på. Så det är liksom instrumentbräda, frontbelysning, stötfångare bak, belysning bak och vinge. Får jag ihop de grejerna så känner jag mig liksom säker och börjar dra igång med det. Det som kom sen senare, det var ju att de körde det här 86-homologeringen väldigt länge. Sen kom de med en förändring av homologeringen 1991 och då kom det ännu fräckare grejer. För det första så introducerade de 90ans utseende, var allt som gäller med sidokjolar och front och allting. Men då adderar man också breddare och då börjar de tävla med de här i DTM. Så där kan man också känna igen den ifrån liksom, med lite mer häftigare utseende och så vidare. Inte lika standard så att säga. Jag vet inte exakt om det var en riktig vinnarbil på den tiden jämföras med man kör med Audi V8, vad fan man kör med, och BMW och så vidare. Men jag har sett några klipp när de har ändå varit liksom, med i toppen någon gång. Så. Men det är väl lite det som är skönt just med historisk racing. Det handlar inte alltid om att man ska ställa sig på startlinjen med det mest konkurrenskraftiga. Utan man ska liksom, det är ju fram till startlinjen. Man ska lära sig om vad det är för någonting man kör, man ska bygga det, man ska värna om det och sen så ska man då få utöva den. Liksom. Så det är inte bara att det ska vara det mest konkurrenskraftiga. Blir det tävla i år då, eller? Ja, men det blir det. Vi hoppas det. Ja. Ja, för Roberts del så finns det ju alltid en bil. Så det... Men för min del så får vi se. Men ja, ambitionen är klart att få den körklar till denna säsongen. Så att det har vi som mål. Ja, jag skulle gärna titta förbi och titta om ni racear där då i sommar, om man får ens komma dit, jag vet inte. Men vi hoppas att covid lägger sig lite grann också. Ja. 100%. Ja. Du, vi säger på återseende. Detsamma. Tack Hej, så hej, mycket. hej, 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 tack.